möter IFK Göteborg. Idag gjorde han... ...vred Zoran Lukic ersättare som huvudtränare i Djurgården. För 3 poäng var ett måste i dagens Råsunda match. Vitröd Örebro har släppt in flest mål i allsvenskan och efter bara 1 minut fick vi en förklaring. Först en misslyckad manöver av Mikael Danielsson, nye talangen Amoa fångar tillfället. Och resten, ja det bjuder ju 2 Örebro-försvarare på. Alve Båge och Gustav Andersson missförstår varandra. Vilken drömstart för Djurgården och blott 17-årige Amoa i hans första match från start. Amoa fortsätter att oroa Örebro-försvaret. Alvbåge och Andersson är så nära att kopiera sitt tidigare misstag. Bland besökarna på ett soligt Råsunda Peter Foppa Forsberg som verkar gilla det mesta i idrottsväg. Örebro saknar sin anfallsstjärna Peter Furuset Olsson men åstadkommer ett och annat framåt ändå. Fredrik Samuelsson gör sitt första mål i årets allsvenska. Patrik Antonen står för inlägget, viktigt kvitteringsmål. Men Djurgården skapar mer, är tyngre och får utdelning just före paus. Rättenauden får praktträff men inte mål den gången. Det blir det när Johan Arning får skottläge. Andra halvlek, Andreas Johansson väl avvägt inlägg och nu hittar Rättenauden rätt 3-1. Örebros försvarsspel kollapsar och ingen hänger med. Inte heller på Djurgårdens frispark. Fredrik Stenman fångar upp Andreas Johanssons bakåtklack. Tobias Hysén gör 4-1. Örebro slaget lag förstås. Det blir också ett 5:e mål. Den här gången gör Hysén förarbetet. Till Amoa, Djurgårdens nya publikfavorit som också får göra mål. 5-1, det kunde blivit många fler för Djurgården. Men 3 poäng det viktigaste och arbetsro för Djurgården och den nya tränaren. Slutintrycket är wow, man är ju matt liksom. Det var ju, de får leka fotboll på slutet. Det var ju underbart kul att se på. Hur viktigt var det att få en sån här start för dig? Nej, jag hade nog överlevt en förlust eller ett kryss också. Men det är klart att allting blir lättare. Nu vet jag att spelarna är glada och pigga. Det vi har börjat prata om kanske är ännu lättare att fortsätta prata om. När det bär frukt på en gång så att säga. Så det är självklart att det är viktigt för arbetsron i hela gruppen. Men för mig personligen så, jag hade klarat, för jag kände att jag var inte så delaktig idag i det här utan jag fanns där. Men så att jag hade nog rätt ut det också. Han är ny, han har ju bara haft en träning och snackat lite. Men det är klart att det påverkar liksom. Det är nytt folk som kommer in. Men det var nog vi ute på plan som kämpade hårt och vi tillsammans. Vad säger du om debuten? Ja, det är helt underbart. Det är sånt man drömmer om. Liksom. Men det är så skönt det kan bli. Fantastiskt. Också. Speciellt nu när det har gått lite som det har gjort på våren. Och nu när det har vänt så här och man får komma in direkt och göra en 5-1-match. Det är underbart. Alltså. Det går inte att förklara. Anna-Lena Hernvall intervjuade på Råsunda. En match i Superettan.